Hamnar ju P2 här. Det är klart att det känns bra. Sen är det givetvis skönt att starta längst fram. Jag hade väl hoppats kunna vara i andra ledet åtminstone. Nu är vi sexa i tredje ledet, men ganska bra utgångsläge ändå. Det var jävligt tufft, svårt att köra, svårt att hitta bra pace. Det blev trångt, smällde ihop, snurra, gick åt pipan. Bra race. Jag kände efter första vi gjorde lite ändringar och bilen kändes lite bättre och jag hade kommit in i körningen lite bättre också. Så det var full attack där både på Sturesson och Mört där, och till Rusta var det ingenting att göra åt. Han var så mycket snabbare så det var bara liksom att försöka hänga på. Katastrof. Det är, jag vet inte vad jag ska säga. Det är bara helt, helt tomt nu. Det är helt sjukt. Andra racet tänkte jag kör lite lugnt och lite avvaktande, men det hände ju grejer överallt hela tiden och det har varit påkörd kors och tvärs och överallt. Och det avslutas med att Ted drömde rätt in i mitt vänster framhjul och mitt på raken. Så jag fick punka. Och sen... Robin gjorde ett bra andra race. Kom på pallen. Andra placering jättebra. Tillbaka till Knutan. Den känner ni ju väl. Ja, Knutan känner vi väl som tur. Rickard kommer att vara tom där. Ingen vikt. Så det kan ju säkert bli en bra helg med kanske några segrar förhoppningsvis. Får vi ladda på det och försöka rätta till teammästerskapet som sagt på oss.